Här är kändisarna som lever med den kroniska sjukdomen. Jag lider. Artros är en vanlig sjukdom som drabbar var fjärde vuxen över 45. Här är några välkända profiler som lider av åkomman. Jag vill inte vara ett offer. Artros är en folksjukdom, säger Babben Larsson till Amelia. Visste du att var fjärde svensk över 45 års ålder lider av artros? Faktum är att det är den vanligaste ledsjukdomen i Sverige, enligt 1177. Artros, eller ledsvikt som det också kallas, är en sjukdom som drabbar kroppens leder och som orsakar smärta och stelhet och kan vara mycket plågsamt. Här är några kända svenskar som lider av artros, och så gör de för att motverka sjukdomen. Mia Parnevik. Mia Parnevik har under flera års tid levt med svårt artros i höften, något som hon tidigare har berättat om. Jag har haft jättemycket smärta. Jag kunde knappt gå ur sängen förr, berättade hon förra året för Aftonbladet. Hon har dock hittat ett antal övningar som hjälper att underlätta smärtan. Läkare i USA föreslog operation, men hjälpen blev istället övningar via en app på mobilen. Jag märkte stor skillnad i smärtan, det var en väldig förändring för mig. Jag har ganska hög smärttolerans. Jag har fött 4 barn utan bedövning, jag vet att jag har hög smärttolerans, men jag märkte att jag blev så mycket bättre, sa Mia till Aftonbladet. Babben Larsson. Utöver det populära programmet Bäst i test har skådespelerskan och tv-profilen Babben Larsson även en karriär som ståuppkomiker i bagaget. Men tidigare i år berättade Babben hon slutar med ståupp, hon hade blivit utbränd, och till råga på det hade hennes artros blivit värre. Jag tar ett stopp ett tag. När jag var utbränd var jag borta i 7 år, det går ju att komma tillbaka. Sedan har jag haft strul med en ankel, som är ganska illa åtgången av artros, sa Babben då till Amelia och fortsatte. Det är inte så att jag är invalid, men när man turnerar konkar man på väskor, går upp och ner i trappor och står på scen 2-3 timmar. Det går inte, men jag vill inte vara ett offer. Artros är en folksjukdom. Har jag inte mer ont än så här och kan jobba med annat känns det helt okej. Tommy Nilsson. Den folkkära artisten Tommy Nilsson, 63, har nyligen kommit hem efter sin omfattande Sverigeturné i olika kyrkor. I en intervju med Hemmets Journal berättade Tommy om sin nya inställning till livet. Jag vill ta tillvara på den tiden jag har kvar, sa han. Tommy förklarade att han vill ta mer tid till att umgås med sina barn, något som han inte alltid har varit så bra på. Han talade även ut åldrandets nackdelar, som att han bland annat lider av artros i knäna. Med åldrandet kommer även krämporna. Jag har artros i mina knän och efter ett fall för många år sedan har jag en trasig axel. Jag lider av min värk och kan knappt ta på mig jackan ibland, borde kanske operera, men vet inte om det är värt det, sa artisten. Lill Lindfors. Vi har sett henne delta i Melodifestivalen och leda Eurovision Song Contest. Hon har tagit emot guldskivor, skrivit barnböcker, fått barn och barnbarn. Lill Lindfors, 83, har varit aktiv som artist i över 60 år. I en intervju med Amelia berättar hon att hon har lite artros, men att det i stort sett går bra ändå. I 60 år har jag gått på skyhöga klackar på scen. Under en föreställning med soundcheck kan jag stå i 5 timmar totalt.
Fötterna är det jag belastar mest förutom rösten. Den har jag inga problem med, men jag känner mig lite trött i fötterna och har väl lite artros i en fot, berättade Lill. Hennes positiva attityd och aptit för livet verkar finnas kvar. Jag har lite artros och rynkor. Men de får man ta, har Lill sagt till Femina. Samuel Fröler, 66, är kanske mest känd för sin roll Johan Sten i succéserien Skärgårdsdoktorn som gick på SVT i slutet av 1990-talet. Nu är han aktuell med rollen som patriarken Werner Gyllenmark i Camilla Läckbergs serie Strandhotellet. Samuel är även sexbarnsfar, något som kräver att han håller sig pigg och kry. I en intervju med Amelia har Samuel berättat om att han planerar att genomgå en operation för att bli av med sin artros. Jag ska operera knäet, då jag har artros i bägge knäna. Nu tränar jag mycket för att få en bra rehabilitering efter operationen, sa Samuel. Han berättade även att han tränar regelbundet för att hålla sig vid god hälsa. För mig är träning ren självbevarelsedrift. Ett sätt att slippa få onödig smärta.